Sjung då. Nej, nu är det du som ska sjunga. Inte skrika. Mamma. Kiskorpajka. Mamma. Hinka på en macka. Hinka på en macka. Gubben till bordet. Bubben till dog. Har det bajs. Och det bajs. Korven baj. Både baj. Nu får du höra. Nej. Baj. Och bajkorv och kisskorv. Och nu får du höra. Tada. Inte vet jag vad hon ska sjunga. Ska trycka där. Ja, inte på den med den röda färgen. Ska jag trycka där? Ja.